gafas. Bärbas. Ja, gå till mamma och kolla om det finns någon käk. Ja, hej Liz. Hej, lilla tjejen. Ja, och en. Abbas. Hej, det var Ben. En av er. Och Ben. Gera, ska ni käka på skorna? Ja, ni är så fulla i bus. Förbass. Och det kommer en ballon i förfart. Här är killen. Här är god sko. Aj, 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 aj. Nu börjar jag få tänder. Så jag kliar så i munnen. Tjejernas tofflor. Ja, fast lite. Det här, en boll istället. Det var inte alls lika roligt. Jag ska kika på ett finger hela tiden. Hur är det? Klia i munnen, Baloo. Åh, det kliar. Åh, det kliar. Cookie är så snäll, mamma. Ja. Vilken röra valpa, Cookie. Gela. Du är med bebisarna. En sån duktig tjej. Hej, Gera. Hej, kille. Hej, lilla vän. Hej, lilla vännen. En kille. Hoppsan, halkar du ner. Du, vännen. Hej, Bettman. Är du snygg kille? Är du snygg kille, Bettman? Ja. Det är jag. Bra i tre. Men du vill använda sig av lite tädjer också. Hallå, gubben. Ja.
Hej, så fin kille det. Hej. Ja, du är fin pojk, Bello. Ja, du är fin pojk. Åh, vad det kliar i tänderna. Åh, vad det kliar. Bell, vänta bort.